det började ju ännu tidigare. 1980. Ronald Reagan blev president i USA och en av de första sakerna han gjorde var att slå ner alla former av motstånd eller sociala befrielserörelser i Latinamerika. 100,000-tals mördade, miljoner torterade, ännu fler i landsflykt. Och hans kompis Margaret Thatcher blev premiärminister i Storbritannien. Det första hon gjorde var att krossa de strejkande gruvarbetarnas fackföreningar, fängsla deras ledare, bussa polisen och hundarna på deras efterlämnade kvinnor och barn. Och när hon hade tränat sig på gruvarbetarna och deras familjer så gick hon i krig med Argentina. Och i Sverige startade Sture Eskilsson en hemlig arbetsgrupp innanför dåvarande Svenska arbetsgivarföreningen med som enda målsättning att äntligen få tyst på den där jävla vänstern i Sverige. Många minns säkert deras första lyckade kampanj. Satsa på dig själv. Med ABBA-sångerskan Anni-Frid Lyngstad som främsta artist. Därför fick hon heller inte lov att spela in Flickan och kråkan för mig. Men den lilla arbetsgruppen växte till det stora, framgångsrika förlaget Timbro som ju numera dominerar debatten. Här är en sång från 1981. Allt vad jag vet. Tack. Ja, det är hårda tider och tunga liv och svåra dagar och mycket att bekymra sig för. Men när natten är som mörkast lär ju gryningen vara som närmast. Föga kunde jag väl dock föreställa mig att gryningens sol skulle stiga upp på min morgontidnings Sydsvenska Dagbladets ekonomisida. Icke desto mindre hade de här om månaden en liten notis med rubriken Psykopater bäst på finansbeslut. En grupp amerikanska forskare har kommit fram till att personer med psykopatiska drag är mer villiga att ta risker för att nå vinning och att personer med hjärnskador kan fatta finansiella beslut. Enligt en av forskarna, Antoine Bechard på University of Iowa, kan de bästa aktieplacerarna mycket väl kallas funktionella psykopater. Även många företagschefer och toppadvokater kan räknas in i den kategorin. Det där tycker jag liksom att man hade på känn. Men det känns ju onekligen skönt att få det vetenskapligt. Hade för många år sedan en kampanj där de påstod att Sverige är fantastiskt. Och jag tror de hade rätt. Kanske inte riktigt på det sättet som SJ hade tänkt sig, men i alla fall. Jag tror att Sverige är fantastiskt. Och jag tror att Norge är fantastiskt. Och i viss mån Danmark. Och det fantastiska med de här tre skandinaviska länderna
är att här tog trashankarna, fattiglapparna, barfotalassarna, gåsapågarna och svinaherdarna makten. Inte genom blodiga revolutioner som man har gjort i andra länder, utan genom att organisera sig, gå samman i frikyrkliga samfund, socialdemokrati, nykterhetsloger, kvinnoförbund, idrottsklubbar. Och när man hade gått samman och en blev många, så vred de många långsamt och målmedvetet makten ur händerna på överklass och elit. Och byggde ett samhälle som av nödvändighet handlade om solidaritet, rättvisa och jämlikhet.